Tack. Tusen tack för inbjudan att komma hit. Det är en stor ära att vara här. Jag kommer inte att tala om Don Giovanni utifrån ett musikhistoriskt perspektiv. Snarare kommer jag att undersöka hur Mozarts opera berör ett antal filosofiska frågeställningar. Jag hade först tänkt att jag skulle prata om sex när jag skulle komma hit. Men det blev inte så. Istället ska jag tala om ångest. Jag ska tala om frihet och ofrihet. Jag ska tala om nihilism och andra livsbejakande ämnen. Det där låter en smula ironiskt, men jag menar det bokstavligt. Alla de här sakerna är väsentliga delar i en livserfarenhet. Vi vet det alla. Och Mozarts musikkonst speglar detta på ett fullödigt sätt som sätter oss på spåren mot en extraordinär livsbejakelse. Just genom att vi börjar sätta i reflektion tankar kring de här ämnena genom hans musik. Min idé är alltså att den estetiska erfarenheten, exempelvis att gå på en operaföreställning, också är i grunden en existentiell erfarenhet. Låt mig omedelbart sätta igång. Vem är Don Giovanni? Frågan är ytterst komplicerad. Redan öppningsscenen i Mozarts och librettisten da Pontes opera ger oss en rad indikationer om hur besvärlig frågeställningen i själva verket är. Scenen är denna. Don Giovanni kommer ut från sitt nattliga kärleksmöte med Donna Anna till den otåligt men troget väntande bekänten Leporello. Donna Anna är efterhängsen, klänger sig fast, vill inte släppa taget. Don Giovanni vill bara komma loss, fly därifrån. Signalerna är motstridiga. Är Donna Anna förälskad? Och Don Giovanni redan trött på sin erövring? Eller har han i själva verket utsatt henne för våld i mer konkret bemärkelse? Mitt i den här tvetydigheten slungar han ut sina första ord i operan. Det första han sjunger. Ord som inte bara är riktade mot den förtvivlade Donna Anna, utan också mot oss som åhörare. Ord som tycks göra min inledande fråga, vem är Don Giovanni, omöjlig att besvara. Det här är vad han säger, och ni får ursäkta min lite taffliga översättning. Idiot, du skriker förgäves. Vem jag är kommer du aldrig att få veta. Donna Anna fortsätter att i desperation och ilska skrika mitt i natten för att väcka uppmärksamhet, och hennes far, kommendanten, dyker upp för att försvara sin dotter. En strid uppstår och Don Giovanni dödar fadern, som senare givetvis kommer att återvända i dramat för att hemsöka honom som kommendantens vålnad. Vad lär vi oss då om Don Giovanni i den här öppningsscenen? Är han en förförare som söker självbekräftelse genom sina erövringar? Där dödandet av kommendanten fungerar som kastrerandet av den ställföreträdande fadern, och som därmed släpper loss subjektet, ger honom fritt tillträde till det egna könets herravälde. Är han en upprorsmakare som inte bryr sig om normer och sociala regler, som krossar invanda hierarkier och som inte bara lämnar sorg och svartsjuka efter sig, utan även oordning, kaos och död? Är han en missförstådd romantiker? Eller bara en patologisk sexmissbrukare? Vem jag är kommer du aldrig att få veta. Förklädnaden, för han är ju förklädd, är både bokstavlig och metaforisk på en och samma gång. Berättelsen om Don Giovanni vilar på en spansk, ofta traderad förlaga om Don Juan. En förmögen adelsman med tvivelaktig moral som ägnar sitt liv åt att förföra kvinnor.
Berättelsen finns nedtecknad och dokumenterad sedan åtminstone tidigt 1600-tal. Den danske filosofen Søren Kierkegaard, som jag ska återkomma till mer utförligt lite senare, han föreställer sig att den berättelse vi möter i Mozarts opera i själva verket går tillbaka på medeltiden och har sitt ursprung i medeltida föreställningar. Han anför två huvudskäl till detta. Den ena är den struktur mellan kung och narr, herre och lojal men ibland kritisk undersåte, som formas i den medeltida dramaturgin, senare upprepad i exempelvis Cervantes Don Quixote, ni vet Don Quixote och Sancho Panza, eller i mellan King Lear och narren i Shakespeares drama. I det avseendet följer relationen mellan Don Giovanni och Leporello ett medeltida mönster, alltså en mycket gammal dramaturgi. Det andra skälet är tanken på hur Don Giovanni fungerar som vad Kierkegaard kallar köttets inkarnation. Don Giovanni blir själva sinnebilden för människans åtrå, för begäret, för försinnligandet av den mänskliga viljan omvandlad till ren sexualitet. Det där kan bara ske, menar Kierkegaard, genom att man förstår kristendomens kraftfulla avståndstagande från kroppen och köttet. Genom den dualitet mellan ande och kropp som genomsyrar medeltidens föreställning om människan. Den kristna medeltiden uppfinner faktiskt en mytologisk plats dit köttet, lusten, alla oönskade yttringar och behov transporteras bort för att skydda anden. Den platsen är Venusberget. Och Kierkegaard hävdar, en smula underfundigt, knappast historiskt korrekt, att Don Juan, som denna mytologiska gestalt härstammande ur medeltidens dramaturgi, är detta Venusbergs förstfödde son. Hyllandet av den falliska makt, fallos, som Don Giovanni kan sägas representera har en rad underliggande betydelser. Han ägnar sig inte endast åt sexuell makt, utan utnyttjar hänsynslöst omgivningen i kraft av sin socialt privilegierade position. Exempelvis i sin relation till Leporello. Eller när han plötsligt oannonserat dyker upp på ett enkelt bondbröllop och bestämmer sig för att förföra den unga bruden, as you do. Han har också betraktats som en upplysningsmänniska ur Mozarts eget tidevarv. En karaktär som förkroppsligar behovet av frihet från förlegade normer och strukturer. Här finns uppgörelsen med patriarkatet, kommendanten, och uppgörelsen mot moraliserande institutioner och kontrollsystem som kyrkan och äktenskapet. Don Giovannis falliska kraft blir en manifestation av individuell frihet, om än genusmässigt väldigt endimensionellt. Men priset är högt. Han krossar redan existerande sociala strukturer och normer och efterlämnar ett emotionellt och moraliskt förfall. Frihet följs av kaos. Kanske kan Mozarts opera i det här avseendet betraktas som ett viktigt och centralt tidsdokument. Ett försök att fånga en grundkonflikt i den egna tidsandan. Ungefär som Dostojevskij senare skulle komma att fånga den tidiga modernitetens inneboende konflikt i sin roman Brott och straff. Alltså den mellan ett äldre system av i grunden kristna värderingar med alla dess tillkortakommanden och den nya tendensens nihilism och nivellering av alla värden. Ni vet den gamla sentensen, om Gud är död är allt tillåtet. Den romantiska bilden så av Don Juan, den traderar den här upplysningsidén om Don Juan som upprorisk, men accentuerar också karaktärens emotionella dimension.
I sin stora episka dikt om Don Juan låter Lord Byron den unge 16-årige oskuldsfulla ynglingen förälska sig i den 8 år äldre Julia, som är gift med en betydligt äldre man. Det är en starkt erotiserad version av hur Rousseau i sina bekännelser beskriver sin initiering in i kärlekslivet genom en äldre kvinnas försorg. För Byron och romantikerna kommer Don Juan, inspirerad av Rousseau, att representera passionen, kärlekens stormar och en individualiserad frihet kopplad till fantasin och föreställningsförmågan. Don Giovanni blir en naturkraft som tvingas till ständiga strider mot samhällets normer och kontrollsystem för att överleva. Men han blir också en projektionsyta för jagets föreställningar om kärlek, om identitet, om begär. Han blir i det avseendet starkt individualiserad. Byron skapar en individ genom att teckna hans barndom, hans uppväxt, tidiga tonår och väg in i vuxenlivet. I efterdyningarna av den här romantiserade bilden av Don Juan så kommer vi till Kierkegaards postromantiska tolkning av Mozarts opera. Vi finner den i storverket Enten eller, antingen eller, från 1843. En av de saker som Kierkegaard tidigt noterar i sin stora analys är att gestalten Don Giovanni inte endast står i ständigt centrum i Mozarts opera. Han påverkar också fundamentalt de flesta av dramats karaktärer. I dem skönjer man tydligt effekterna av Don Giovannis handlingar. Kommendantens allvar, Elviras vrede, Annas hat, Ottavios viktighet, Serlinas rädsla, Massettos bitterhet och Leporellos allmänna förvirring. Don Giovannis lidelse sätter de övrigas lidelse i rörelse. Allt iscensätts genom Don Giovanni som dramats inre kraftcentrum. Den här kraften överskrider det individuella och enskilda i Don Giovannis gestalt. Hans sinnliga urkraft framstår för Kierkegaard som någonting demoniskt. Jag försöker här uppfatta begreppet demon i dess tidiga filosofiska mening. Som vi möter den i Platons Gästabudet, där Diotima, den kvinnliga filosofen, för Sokrates berättar att demonen rör sig mellan det gudomliga och det mänskliga och förmedlar mänskliga ting till gudarna och gudomliga ting till människorna. Don Giovanni är demonisk i sitt överskridande av det mänskliga, men utan att därmed upphöra att vara människa. Snarare rör det sig om en människa som hemsöks av eller besitter närmast övermänsklig, gudomlig kraft. Demonens kraft kan vara förlösande, som när Sokrates tycker sig höra gudomliga röster som leder honom mot sanningen. Eller förgörande, som när demonin blir ett sätt att utöva makt och våld mot omgivningen, som i Don Giovannis fall. Frågan är nu, hur gestaltas en sån demonisk kraft? Hur tar den plats? Hur kan Don Giovanni så fullständigt dominera sin omvärld? Kierkegaard konstaterar att den demoniska kraften inte sitter i orden. Tvärtom. Inget, absolut inget, Don Giovanni säger eller sjunger, oavsett aria, recitativ etc., bär vittnesmål om hans kraft och om varför han så framgångsrikt utövar sin förförelse och sin dominans. Kraften och makten ligger istället i omedelbarheten, i dess estetiska uttryck som är musiken. Pröva det här hemma. Läs librettot om hur Don Giovanni förför Serlina. Inget är trovärdigt. Hör musiken och förförelsen fulländas in i minsta taktslag. För Kierkegaard är Don Giovanni
alltså inte primärt en individ, utan en musikalisk, sinnlig demon vars urkraft har sitt rena uttryck i musikens omedelbarhet, i dess här och nu. Endast i musik kan en sån sinnlig demoni ta gestalt. Kierkegaard hävdar suggestivt att redan ouvertyren till operan bär starka drag av den här demoniska närvaron. Och för Kierkegaard står destillatet av denna sinnliga musikaliska urkraft att finna i den berömda champagnearian. Här förenas tanken på Don Giovanni som köttets inkarnation, hela hans liderlighet, lust, synd, hedonism, allt ni vill. Och den förenas med en demonisk urkraft som drar med sig allt som kommer i dess väg ner i en strömvirvel av kaos och undergång. Oerhört skickligt fångat i följande sekvens som vi ska titta på. Där demonin och kraften visuellt kommer till uttryck som ett fallande kaleidoskop. Samtidigt som musiken piskar fram demonins närvaro. Så här låter det. Återigen min hafsiga översättning. Men det är nästan så här illa. Låt vinet stiga dem åt huvudet. Förbered en underbar fest. Om du på vägen råkar träffa på någon ung dam, se till att hon kommer med. I orden finns ingen demoni, men i musiken träder den fram i hela sin omedelbarhet och med fullständig styrka. Som ni ser är det hämtat från någon obskyr liten, något litet operahus någonstans på den engelska landsbygden. För Kierkegaard svävar denna sinnliga demoni över en avgrund. Don Giovanni är i långt högre grad än hans omgivning dömd till undergång. En central aspekt av hans kraft och energi, enligt Kierkegaard, ligger i hans ångest. Det är själva verket en av Kierkegaards huvudpunkter i analysen av Don Giovanni. I en viktig passage försöker han illustrera händelseförloppet i ouvertyren till operan. Jag citerar. På samma sätt som ögat här med denna första glimt kunde ana eldsvådan, anar örat här i de bortdöende stråkarna hela lidelsen. Det finns en ångest i denna glimt. Det är som om denna glimt föddes ur mörkret i ångest. På samma sätt är det med Don Juans liv. Det finns en ångest i honom, men denna ångest är hans energi. I om begreppet ångest som kom ut ett år efter Antingen eller. Och vi vet att Kierkegaard arbetade på de här manuskripten samtidigt. Så utvecklar Kierkegaard sina idéer om ångesten. Den är kopplad till den enskilda individens frihet. Och mer precis till frihetens möjlighet att
välja fel. Potentialen att välja fel. Därför hör den också starkt samman med frågan om skuld. Och för den troende Kierkegaard med arvsynden själv. Men där finns också det slags ångest som kännetecknar Don Juan. Nämligen den demoniska ångesten. Den drivs av sin egen ofrihet. Av upprepningstvånget att ständigt manifestera sig själv. Den framträder i vad Kierkegaard väldigt vackert beskriver som i beröringens ögonblick med omvärlden. Vilket i Don Juans fall bokstavligen innebär beröringen med kvinnan. Don Juans ångest är en frihet satt som ren ofrihet. I beröringen blir Don Juan skyldig. Konfronteras med sin egen ofrihet och sin egen ångest. I det avseendet är han enligt Kierkegaard dömd till undergång. Det är alltså inte det dåliga samvetet eller den gudomliga rättvisan som ska skipas och som gör att kommendanten svålnad dyker upp som leder till Don Giovannis död. Det är istället den demoniska ångestens ofrihet som leder till hans undergång. Det är lika ofrånkomligt som nedåtgående spiral mot avgrunden. På det här sättet är den muntra och berömda katalogarian inte så mycket en monumental och ganska löjeväckande hyllning till fallosen som den är ett vittnesmål om en ångestfylld ofrihet. Leporello för bok över sin herres alla erövringar. Och de är tusentals. Uppenbarligen arrangerade efter geografisk placering och hårfärg. Ordningen är skenbar. I själva verket är effekten matematiskt sublim för att tala med filosofen Kant. Det vill säga, den ger ett intryck av någonting oräkneligt. Ett oöverblickbart kaos. Från samma obskyra lilla operahus, katalogarian. Guardate, questo non è piccol libro, è tutto pieno dei nomi di sue belle, ogni villa, ogni borgo, ogni paese, e testimoni sue donne che imprese. Madalena, il catalogo è questo, le belle che amò il padron mio, un catalogo e che ha fatto osservate, leggete con me, osservate, leggete con me. In Italia 640, in Bavaria 231, I'm gonna go.
Jag vet inte om ni noterade samma sak som jag gjorde. Det första var att han höll på att tappa boken precis i början, vilket var lite underhållande. Det andra är som blir väldigt tydligt i den här iscensättningen är att det finns ingen möjlighet för Donna Elvira att förhålla sig till den här katalogen. Den är så absurd. Den väcker ingenting. Hon kan inte förhålla sig till det. Och hon kan omöjligen nå fram till Don Giovanni. Det är inte möjligt. Hennes enda funktion till sist är att vara ett namn i katalogen skriven på väggen. Och det tredje jag noterar är att Don Giovannis skugga är mer varaktig än han själv. Låt oss nu föreställa oss att champagnearian inte längre är operans epicentrum som Kierkegaard hävdar, utan att det är just katalogarian som i själva verket talar till oss sentida åskådare. Nu är jag medvetet lite provokativ. Är det inte ganska enkelt för oss att uppleva en viss igenkännlighet i katalogarians komedi? Den ideologiska övertygelsen om att frihet först och främst är friheten att välja. Möjligheten att konsumera varor och människor på en tillgänglig marknad. Katalog, förvisso, eller kontoutdrag. I traditionen från Sokrates föreställer sig den franske filosofen Alain Badiou i sin mycket läsvärda lilla bok Det sanna livet att en ung människa i grunden konfronteras med två inre fiender. Den första är det omedelbara livets passion. Det är ett liv fyllt av njutning och nöjen i stunden. Som livsform lever du från den ena dagen till nästa. Allt handlar om njutning, stunden, ögonblicket. Framtiden är på sin höjd en dunkel morgondag. Det skapar ett nihilistiskt livsmönster. Det saknar en övergripande och sammanhållande idé om livet. Det är en livsform som i slutändan leder till en känsla av tomhet och meningslöshet. Den andra inre fienden för den unga människan är, hör och häpna,
längtan efter framgång. Du vill göra karriär, tjäna pengar, bo exklusivt, nå betydande samhällspositioner. Livet formas nu till ett antal taktiska utspel i syfte att nå en så hög position som möjligt inom ett rådande samhällssystem. I den nyliberala ideologin är denna grundidé reducerad till tanken på individen som framgångsrikt varumärke. Sålunda slits den unga människan mellan kulten för omedelbarhetens passion och kulten för att bygga en framtid. Helst med jaget som varumärke. Det som tillkommer till denna konfliktzon i vår egen samtid, om vi ska tro Badiou, är en ungdomskult som förvägrar den unga människan att initieras in i en vuxen värld överhuvudtaget. Den unga människan permanentas i en ungdomskult samtidigt som den redan vuxna människan gör allt i sin makt för att fortsätta att framstå som ungdomlig. Skillnaden mellan ungdomar och vuxna blir helt kvantitativ. Den så kallat vuxne kan göra fler och dyrare konsumistiska val, ägna sig åt fler exklusiva förströelser som lindring för smärtan av att ha planlagt sitt liv. I övrigt stimuleras ungdom och vuxen av i grunden samma innehållslösa tidsfördriv. Där varje distinktion mellan substantiella och meningslösa handlingar antingen suddas ut eller bestäms av nästa strategiska karriärval. Det avgörande blir att permanent skjuta upp alla fria val som inte är villkorade av den egna friheten. Är nu inte den berömda katalogarian ett tecken som besannar denna tes? Vittnar inte katalogarian om Don Giovanni som en förvuxen tonåring? Som å ena sidan bara njuter av stunden, förför och ägnar sig åt sexuella utsvävningar utan tanke på morgondagen. Men som å andra sidan nogsamt, strategiskt, utvecklar sin karriär och värnar om sitt varumärke. Och därmed om sin identitet som den stora, framgångsrika förföraren. Ingenstans och på inga villkor är han beredd att använda sin frihet till att på allvar utsätta sig för världen. Exponera sig och sitt inre för den andra, för medmänniskan. På det sätt som bara kan ske om den egna friheten används till ett ovillkorligt, förbehållslöst val. Det fullständiga engagemanget med världen. Först då kan man verkligen se människan bakom det val hon gjort. Är det inte just därför som min inledande fråga förblir omöjlig att besvara? Vem är Don Giovanni? Han sitter själv inne med det undanglidande, ångestfyllda svaret. Vem jag är kommer du aldrig att få veta. Njut av föreställningen. Tack så mycket.